Since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the sag. Yeah, but not this one. Snap back. Now log it. Hold it wrong. Jag lovar att han ska göra om sig. Vill han ta tår på sig där? Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubben, förlåt mig. Okej.